hantverksargumentet. Du vet kanske om att människan utvecklades som art i Afrika, central- och Sydafrika, för ett antal miljoner år sedan. Men numera finns det människor över hela jordklotet. Hur kan det komma sig? I Afrika är det varmt och skönt. Det finns massa farliga djur. Hur kunde vi ens överleva där? Men nu finns människor över hela jordklotet. Från kallaste Arktis till varmaste Sahara. Liksom. Jo, för att vi kan slöjda. Och för att vi har hantverk. Behövde vi varmare kläder? Eller vi hade ju ingen päls. Så vi uppfann varma kläder. Vi hade ganska klena armar. Inte särskilt imponerande klor. Vi uppfann träklubban och andra vapen. Vi kom inte riktigt åt köttet i våra bytesdjur. För vi har ganska mesiga tänder. Då uppfann vi kniven. Och så där har vi hållit på. När vi kom på det här att vi kanske ska inte bara käka grejer vi hittar. Utan ta med oss dem och lagra dem. Vi uppfann korgen och väskan. Alltså så där har vi hållit på. Hela människans historia är präglat av vårt hantverkande. Och alla samhällen i alla tider behöver hantverk. Så har det varit sedan dag ett. Och vi människor behöver pilla och hålla på med grejer och bygga och skapa för att ens må bra psykiskt. Så hantverk är liksom inte bara livsnödvändigt, det är nyttigt för oss. Vi är byggda för att pilla, vi har den där finmotoriken. Och vi håller på att utveckla våra olika material. Från början hade vi liksom sten och kanske skinn och ben och sånt där. Vi experimenterade med så här växtfibrer och gjorde tyg av så här ull och allt möjligt vi hittade. Vi har hela tiden utvecklat det där. Lite senare kom vi på det här med att vi kunde använda metaller. Vi gjorde brons av koppar och tenn. Och vi förstod hur man kunde använda järn. Och nu har vi liksom... Ja, vad har vi nu? Vi har plaster. Olika konstgjorda material. Vi har nanoteknologi som gör material av. Hantverket utvecklas hela tiden. Så slöjden handlar både om att bevara gamla kunskaps, alltså hantverkstraditioner, men handlar också om att fortsätta utveckla hantverket inför framtiden. Materialutveckling kommer vara någonting som är livsviktigt för människans samhälle för all framtid. Därför är slöjden så viktig. Vi behöver flinka hantverkare i samhället för att överleva.